och välkomna tillbaks till Kapten Emils kanal. Idag vet ni vad det är som gäller. Det är Airplane Story 2. Fick så himla mycket bra kommentarer och ja, bra positiv feedback på förra videon att vi ska spela nummer 2. Så att vi kör den helt enkelt. Och tryck en tumme upp hörni om ni är lika taggade som jag på att köra nummer 2 på Airplane Story. Jag är lite nervös måste jag erkänna, för förra storyn var ju, alltså Airplane Story 1 var ju faktiskt lite läskig måste jag säga. Men främst för att jag körde själv. Den här gången är vi många många fler, vilket jag tycker känns väldigt väldigt bra. Vänta här nu. Det här planet känns ju bra mycket lyxigare. Kolla, det här känns typ som ett privatjet. Det är väldigt väldigt litet än så länge. Det kan ju finnas mer här bakom dörrarna, men just nu känns det väldigt väldigt lyxigt. Vänta. Sally, hur mår du egentligen? Det var någon som dog direkt. Uh-oh. Okej, här har vi då alltså piloten Kelly. Jag kommer kalla det Kelly. Hallå Kelly. Hallå allihopa, säger Kelly. Välkomna tillbaks. Står du och dansar där du? Pilotens namn är Kelly. Jag kommer vara er kapten här idag. Ja, hallå Kelly. Det är jag som är kapten Emil. Trevligt, trevligt. Som ni förmodligen redan sett så är inte det här ett vanligt flygplan. Mina damer och herrar, välkomna till presidentens flygplan. Det är därför det känns så lyxigt alltså. Jag förstår. Tack så mycket piloten. Ja, det är alltså presidentens egna flygplan och han vill tacka oss för att vi räddade det där planet i story 1, Airplane Story 1. Vi räddade förra planet och de förstår inte riktigt varför vi tappar kontrollen då och hit och dit. Men de är i alla fall tacksamma för att vi räddade planet förra gången. Men nu ser de slutschattrat från Kellys sida. Men ja, jag tycker du börjar pladdra på lite väl där mycket. Ja. Skojar bara. Okej, snälla hitta ert säte. Ja, det har jag redan gjort. Här är jag, kapten Emil. Åh nej, vi kommer få turbulens. Trouble, tänker Emil. Vänta, hörde du... du bör nog gå och sätta dig i... Ah! Åh nej. Klarar han sig? Eller vad hände? Du fastnade. Alltså såg ni det där? Vi gjorde alltså en hel rullning runt och han då fastnade mellan sätena. Alltså går det om man inte sätter sig på sin plats? Okej, det är en presidentagent vänta på oss i nästa rum. Alrighty doodles, my noodles. Okej, vänta, det här är ju inte dit vi ska. Oh, här har vi dem. Hallå presidentagenter. Vänta, vad säger han? Kom ihåg, ingen ska veta om det här. Vänta, vänta. Ingen ska veta något om det här. Åh nej. Det där kändes jätteskumt. Vänta! Nej, de fastnade bakom dörren. Vänta, hon kunde spammas ut. Alltså, nej. Åh, förlåt. Välkomna till presidentens flygplan. Och grattis för vad ni har gjort, säger agenten. Hörrni, ni måste lyssna på vad han säger här nu. Alltså, de fastnade bakom dörren. Åh, snyggt, de tog sig ut i alla fall. Följ med mig in till nästa rum, säger agenten. Så kommer de få lite, kommer vi få mer instruktioner. Så vi hänger på. This guy moonwalker. Den här grabben moonwalker, säger han. Ja, det ser ut som att han gör det. Okej, presidenten är väldigt speciell. För han blir väldigt, väldigt lätt arg. Så att vi måste följa och göra precis det agenten säger för att inte göra presidenten arg. Okej, jag förstår. Presidenten kommer vara klar alldeles alldeles strax. Men varför kan vi då inte... Då säger agenten att vi kan ta ett glas vatten. Vanja hade ut allt vatten. Men vi såg ju faktiskt några moppar här. Okej, om vi inte moppar upp där så kommer presidenten bli fly förbaskad. Så vi måste städa upp. Annars kommer de låsa in Vanja hela flighten. Okej, allihopa, ta en varsin kvast. Spring tillbaks och moppa upp. Jag tar här uppe, hörni. Så. Snyggt, snyggt, snyggt. Vänta! Vi kan ju spela fotboll med de här. Kolla! Boing! Smosk!
Blask! Boom! Ja, vänta, det här ska vi inte hålla på med. Vad säger han? Presidenten är nu redo, så följ med in till nästa rum. Alrighty right! Åh, oh, flådigt! Här är köket alltså. I'm gonna throw a shoe at you, säger att han ska kasta en sko på presidenten. Okej, okay, nu, den här presidenten heter alltså Ronald och välkommen till mitt plan. Ja, nu säger han det. Jag heter Ronald och jag är presidenten av Robloxia States. Du måste veta att du är en hjälte för den här nationen. Ja, tack så mycket Ronald. Och att vi har en fantastisk trevlig måltid förberedd för dig. Men då säger agenten att jag är ledsen att jag avbryter, men maten är inte klar än. Jag tror att kocken råkade missa lite och ja, maten var tvungen att kastas. Då blir presidenten vansinnig och säger att han ska kasta av kocken från planet. Han är lite galen den här presidenten. Vi kommer ta hand om honom, säger agenten. Va? Ska de alltså kasta av honom? Okej, okay, nu Clara, du ser ut som en riktigt bra kock. Åh, då måste hon alltså göra maten. Jag tror på dig. Hon säger att hon aldrig gjort mat förut. Okej. Okay. Och klarar hon inte så kommer hon bli avkastad. Så hon måste alltså sätta och göra en god måltid. Jag tror på dig. I believe in you. Oj, jag måste stava rätt också. Okej. Okay. Hon måste alltså göra exakt det han säger och ta rätt ingredienser, annars åker hon fast. Åh nej, han sa potatis och hon står med ägg. Potatis hörru, inte ägg. Nej, inte ägg. Potatis! Åh nej, trubbel. Där är potatisen ser ut som. Uh-oh. Nej! Va? Hon tog för lång tid på sig. Hon åkte i finkan. Eller blev avkastad, jag vet inte. Stackars Claudria eller vad hon heter. Ooh, vänta här nu. Nu har vi lite käk. Det här såg ju ändå väldigt gott ut. Jag sätter mig. Jag är hungrig. Oh, enjoy. Nu är det varsågod. Hugg in, hörni. Undrar vem som lagade den här maten egentligen. Hoppas ni gillade soppan. Presidenten var tvungen att sticka lite tidigare. Okej. Okay. Han kommer möta oss strax igen. I presidentsviten. Ah. Följ vägen till datarummet. Okej, okay, här har vi datarummet. Aha. Åh, schysst. Ska vi lana hörni? Vi spelar Arsenal kan vi spela. Tack för att vara bäst. Vi använder det här rummet för att skydda oss mot nätattacker. Okej. Okay. Presidenten väntar i presidentsviten. Det ser vi här. Men för att skydda presidenten så har vi en hemlig kod som låser upp dörren. Uh-oh. Och nu måste vi alltså hitta koden. Okej, hörni, nu måste vi hjälpas åt. Vi ska hacka det här så att vi får koden. Vad kan det vara? Jag bara spammar. Vänta, de där vart vita. Åh, okej. Det måste vara vitt. Boom, boom, boom. Det var bara att spamma. Det var inte den svåraste koden. Ja, han säger det också. Agenten säger att det där kanske vi behöver jobba på. Den där koden. Vad har vi här för något? Vänta. Här ligger ett par nycklar. Låser de upp någonting? Presidenten säger, jag var tvungen att sticka tidigare för att få allting redo. Vänta här nu. Vadå? Varför? Ja, i och för sig, han är president. Vad vet jag? Han kanske håller på med massa saker. Här har vi Haunted. Vänta här nu. Ja, nu ska vi hitta nycklarna. Jag vet vad nycklarna är. Ja, det vet de här också. Banja hittar nycklarna. Snyggt. Åh, alltså kolla den här soffan. Hallå, Mr. President. Det är lugnt att jag hoppar i din gigantiska soffa. Den är typ lika stor som hela mitt rum. Okej, nu är det tydligen dags att gå in och sova. Vi kommer alla sova här inne och hoppas att det finns plats till allihopa, säger presidenten. Okej, okay, han kommer lämna oss i fred för att vi ska få mysa in oss lite och ta och sova lite på middagen. Oj, man kan stå där uppe, hörni. Det var inte illa. Då var det dags för att sova lite.
Frågan är, nej, precis som jag trodde. Tänk så här, ofta alla skulle få plats här och att alla verkligen ligger och sover. Det brukar vara så att det är lite väl mycket spring i benen på folk. Men det är någon som säger, vänta, kolla här nu. Vad är det som händer här? Åh nej. Det brinner! Åh nej, det brinner inte. Ni vet vad det är. Det är monstret. Åh nej. Jag vill ut. Ah, det är inte bara jag var sist. Va? Det är monstret. Åh, inte igen. Det är något monster, säger han. Okej. Monster säger, tror ni att det... Okej, har du glömt? Okej. Det är eld. Spring! Men vart ska vi springa då? Jag bara kutar rätt på, ja. Inte in där, hoppas jag. Alltså, nej. Too much fire. Vi måste springa. Elden jagar oss. Vart ska vi då? Jag bara springer. Jag är först. Alla tror att jag vet vägen, men det gör jag inte. Okej, här verkar vara. Det är öppet här nu. Vad är det här då? Kan du trycka på knappar? Jag gömmer mig. Är vi safe här nu? Ja, jag törs inte. Jag ställer mig i hyllan och gömmer mig. Man ser bara min lugg sticker upp. Och lite här, men jag gillar det här gömstället. Åh nej, alltså. Det där monster är helt galet. Det verkar som att de flesta klarar sig i alla fall. Undrar om vi tappade någon på vägen. Åh, det är Floris lava! Ah! Nej, hoppa, nej! Okej, jag dog. Åh. Okej, jag var tvungen att köpa mig ett extra liv där. Var därför de hoppade upp direkt. Okej, nu är elden borta. Tack gode gud. Vad är det som händer egentligen? Först kommer det eld i hela planet och sen blir det att the floor is lava. Åh, vänta. Det ringer. Svara någon. Hörrni, kan du ta det där? Hallå, säger Vanya. Vem är det som är där? Åh, det är piloten. Hallå, Kelly. Det är någonting hemskt som händer på det här planet, säger piloten. Jo, tack. Vi vet. Vi har upptäckt det. Jag kan inte säga så mycket över telefon. Jag behöver att ni kommer till pilotens kammare. Vad heter det? Men problemet är att dörren är låst in till cockpit. Då ska de försöka... Piloten ska försöka låsa upp den. Okej, vi ska försöka ta oss framåt. Men monstret kan vara kvar, så vi måste vara försiktiga. Oh my god. This is not good, very good. Du kommer snudd. Okej, ni får gå först. Nej. Monster säger att vi kommer inte fly den här gången. All right. Vart är det då? Vänta, vart är han? Han jagar dem. Okej. Nej, men vänta här nu! Hallå! Han var ju här framme! Va? Hur kom han dit? Han jagar ju mig. Alltså han aggrar på mig så hårt. Ser ni det? Men varför är han bara på mig för? Hallå? My god. Jag tänker stå kvar här tills monstret är borta. Jag vägrar. Alltså han var ju så galen. Nej, men vad? Varför är han på mig hela tiden? Varför är han alltid på mig? Bara mig och bara mig och bara ingen annan. Nej, bara mig. Okej, dörren öppen. Öppna. Jesus Christ. Fy fåglarna. Det höll på att gå åt pipsvängen, hörni. Nu är vi äntligen safe här inne. Perfekt. Vad är det som pågår egentligen? Det är alltså ett monster på flygplanet. Kelly säger att den följde er inte hit, monstret alltså, utan den fick er att komma hit. Aha, han lurar hit oss igen. Vi visste ju att det var någonting fel, säger Vanya. Jo, vi hade det på känn faktiskt. Kelly säger att det finns goda nyheter. Jag är inte bara en pilot.
Jag är också en hemlig agent. Aha, som vet mycket om det här monstret. Okej. Okay. Ja, men det känns ju betryggande. Kelly är en hemlig agent som också kan mycket om monstret. Han var tidigare, det här monstret var tidigare en människa, men han hade inga vänner. Han var, ingen gillade honom riktigt. Men han gillade plan. Han var helt liksom besatt av plan. Och framförallt då läsa om krascher, alltså plankrascher. Flygplanskrascher. Så därför försökte han krascha ett plan själv. Turligen nog så dog han av en hjärtattack. Aha, men då är hans ande kvar och det är han som är det här monstret då, som håller på att jaga oss. Okej, då vet vi varför han blev det här monstret då, och varför han jagar oss. Och monstret har en superkraft också. Han kan vara agenterna eller till och med presidenten. Men den här Kelly, vår agent, vet inte riktigt. Åh, oh, vänta, ta det här vapnet. Vi ska få ett vapen av Kelly. Okej, vi har bara en chans. Vi måste reda ut vem det är som han har tagit förklädnad som. Om det är presidenten eller agenterna. Och skjuta honom. Vem? Ja, jag tar det. Jag tar det. Ja. Me. Okej, Vanya tar det. Vanya fick pistolen. Det är hon som kommer bestämma om det är presidenten eller om det är agenterna som är det. Monster. Oh, okej. Nu har vi i alla fall ett vapen, vilket känns ganska bra. Så vi måste alltså försöka lista ut vem som är. Är det agenten eller presidenten? Okej. Vilken, hörni, vilken är det som är den onda monstret? Är det presidenten eller agenten? Skriv gärna en kommentar i kommentarsfältet. Eller ni kanske till och med har spelat så att ni vet. Okej, Vanya. Välj rätt nu. Snälla, välj rätt. Vi vet att en av er är monstret. Så Vanya, nu måste du välja rätt. Nu försöker de förklara sig ur här. Men tänk om hon tar fel. Okej, det här är spännande. Det här är spännande. Vanya säger att hon litar inte på någon av dem. Så hon kommer alltså välja president eller agent. Agent, president, president, agent. Vanya väljer agent, verkar det som. Uh-oh. Hon sköt. Men vad hände? Vi får inte se. Hon sköt agenten. Och det var monstret! Way, way, way! Det var alltså monstret. Ah, snyggt. Good job. Snyggt jobbat. Vanya säger att du försökte, eller hon håller på att förklara presidenten, och han säger det här är helt galet. Tack så mycket för att ni räddade mitt liv. Ja, men det är lugnt, presidenten. Du bjöd oss på en schysst måltid. Vi bjuder dig på att ta bort ett monster från den här världen. Det seems som en känns som en fair deal. Han tyckte det var så läskigt. Nu låt oss gå hem, säger presidenten, eller åka hem kanske. Åh, äntligen så är planen, eller monstret, borta. Och där är part 2 slut. Hörrni, vi klarade det med lite fusk av att köpa ett liv. Men tusen tack för att ni har tittat. Ha det så himla bra nu, så ses vi i part 3. För det finns ju nämligen en part till på den här Airplane Story. Så glöm inte att trycka prenumerera, så får ni notis också om ni trycker på ringklockan för att se när jag laddar upp part 3. Ha det bra nu, hörni, så syns vi då. Hej då!